Uppgift nummer 3. Av frågan där. Figuren visar ett cirkulärt bord. Beräkna bordets area. Så har vi area till en cirkel är radien upphöjt till 2 multiplicerat med p. Så har vi radien. Diameter är 80 som ni ser där. Så man ser att radien är 40. Så är det 40 upphöjt till 2 multiplicerat med p. Den area, så den ska vara kvadrat centimeter. Så har vi 1600 pi, kvadrat centimeter. Eller ungefär 1600 pi är ungefär 5026 kvadrat centimeter, 27. Det kan vara 5 där, 20 kvadratcentimeter. Vill ni omvandla den här till meter så får vi 0,8 meter. Så blir det arean, om jag tar A fortfarande. Arean är radien upphöjt till 2 multiplicerat med pi. Så har vi radien som är 0,4 upphöjt till 2 pi. Kvadratmeter den här gången. Så har vi 0,16 pi kvadratmeter. Eller cirka 0,5 kvadratmeter. Hoppas det. 0,16 multiplicerar med pi. Och det är 0,5. Och tittar vi på b då. Frågan är hur många centimeter ökar om kretsen om diameter ökar med 40 meter. Så det betyder centimeter. Så det här blir 120 centimeter. Ser vi att om kretsen det är 80 centimeter. Är, om kretsen förresten är diameter multiplicerat med pi. Så har vi 80 pi centimeter. Om kretsen är det är 120 centimeter, så har vi 120 pi centimeter. Tar vi skillnaden mellan dem, 120 pi, så tar här med 80 pi, så har vi 40 pi centimeter. Och det är ungefär, 40 pi är ungefär 126 centimeter. Skillnaden mellan dem.